and even the entire cosmos that you perceive. Och även hela kosmos som vi upplever. Yeah. So it's very, very vast. Det är enormt. You only discover this vastness, though, by applying the teachings to your life. Du kan bara uppleva den här storheten genom att börja omsätta det här lärandet i ditt liv. There are those that will take these teachings and try to make a lot of money from them. Det finns de som tar det här lärandet och försöker tjäna mycket pengar på det. My friend, who was my tennis partner, he reached a point where his skills were so high that he said, "Now I will enter a competition." Den tennispartner som David hade, han blev så duktig så att han nu ska jag börja tävla. And he said, "I will defeat tennis players that are 10, 20 years younger than me." Och jag kommer besegra tennisspelare som är 10-20 år yngre än jag. I said, "No, I'm not interested. I was only interested in the peace of mind." Och det så jag är inte intresserad, jag är bara intresserad av fridfullt sinne. Yeah. So, of course, this is always the temptation. When you have skills, abilities, resources, the ego will try to take them back, to use them for its own purpose. Att det är ju så när vi får kunskap eller lärande så vill egot använda det genom att ta tillbaks det för vår eget gynnande. Vårt eget, för vi ska kunna gynnas av det. And it's even in terms of having a career, the ego, if you start to become spiritual, will try to turn that into a spiritual career. Så att när vi har en karriär, om vi börjar bli andliga samtidigt försöker egot göra det till att bli en andlig karriär. And fame is a very difficult temptation. If you start to get famous, then you can go down the ego's road very quickly. Och att bli berömd är en stor frestelse som kan göra att man går ner i egots väg med en gång. So you just have to be very humble and very willing to be honest with yourself about how you feel. Så det handlar om att vara väldigt ödmjuk och vara väldigt sanningsenlig mot sig själv med hur jag känner. I just realized how much the ego, how much the Holy Spirit works with us utan att vi vet om det. Hur säger man det på engelska? Without us knowing it, how much it works with us, because I help kids sometimes train boxing in Gothenburg, and I just realized that when I'm helping them with the boxing, I'm telling them, let the ego go. It's about the flow. It's not about showing that you're better than your partner, because if you just beat him, he's never going to be any good. He's going to be like a punching bag. So you got to help him. You got to let your ego go and help him. And one time when I was in the shower, there was one kid that was showering with his pants on, and with his, vad blir det kalsonger på engelska? Underwear on. And I told him, why do you have your underwear on? And I saw on his face that he was ashamed. And then I wasn't even thinking. I just told him, we're all God's children. And I don't know where it came from. And now I realize that the Holy Spirit works with us so deep. He's so connected with us. And we're not, most of the time we don't even realize it. Säg det på svenska så kommer du förstå det ännu mer. Ja, alltså på vad det är, jag hjälper till barn och ungdomar att träna boxning. Och hjälper som instruktör ibland i en tid. Och då får man jobba så mycket med egot, för att det är barn, och många av dem är invandrarbarn som kommer hit, de flesta kan knappt svenska, och det är så mycket attityd för det enda de har. Och då får man jobba med deras ego, för att oftast är deras ego så stor så att det får plats bara med en ego i ringen, och det har inte vi råd med, för då får vi köpa typ 300 ringar. Så att man får jobba med deras egon hela tiden. Släpp egot. Ingenting blir bättre av att du slår din kompis eller att du visar att du är tuffare än här. Man får försöka jobba med dem hela tiden. Och då hade vi en gång en kille även som duschade med kalsonger på, och frågade han, varför duschar du med kalsonger på? Och då såg jag att han skämdes. Och utan att ens tänka på det så sa jag bara, men vi är alla Guds barn.
Och jag såg hur han var gladare och det kom från ingenstans. Och det tänkte jag inte på riktigt förrän nu när han pratade om sin tennisspel. Att den hela anden jobbar med oss så otroligt. Alltså han är så connected med oss att om man inte är så medveten om det. Han jobbar med oss i varandra, vad ska man säga, ända ut i fingertopparna. Han tar varje situation han använder. Och det tänkte jag inte på tidigare förrän han sa det. Häftigt. Yeah, thank you. It's a very important realization. Yes, that's why I wrote down this book called The Movie Watcher's Guide to Enlightenment. David har gjort en lista som heter The Movie Watcher's Guide to Enlightenment, alltså eller filmtittarens väg till uppvaknande. Because you could take one activity, like watching television or watching movies, Man kan ta en aktivitet som till exempel att se på film. and you can go all the way back to God just through one activity. Och du kan gå hela vägen tillbaka till Gud bara genom den enda aktiviteten. Let's say you don't like churches, you don't like to meditate, Och vi säger att du tycker inte om kyrkor, du tycker inte om att meditera, you don't like to study or read, du tycker inte om att studera, and you don't like most things of this world. och du tycker inte om mycket av det som är i världen. You could use just this one avenue to reach God. Kan du bara använda detta enda sätt för att nå till Gud. And many of the people around the world, they use my Movie Watcher's Guide as their pathway to God. Och det finns många runt om i världen som använder just denna lista som David har gjort med olika filmer som deras sätt att nå till Gud. They may not like list or a book. it's a book. It's growing. It keeps growing and growing. But people will read from the book an issue, a lesson that is relating to the issue that they're going on in their own life. Man läser i boken en lektion om någonting som pågår, alltså en stund som pågår i en själv. And then they will go rent the movie that teaches that lesson. Och så går de och lånar den eller hyr den filmen som just lär ut den lektionen, det lärandet. And just by going through this process with the movies, they can save what would be thousands of years in their evolutionary, spiritual evolution. Och bara genom att göra det och se detta så kan de spara tusentals år i sin evolution. One movie can offer enormous release if it's guided and it is addressing one of your key issues that you're holding on to. En film kan alltså ge en enorm befrielse om den är riktad mot den störningen du har, den lektionen du har att ta hand om. So for example, I can talk to a group and explain these ideas and talk about them over and over with many examples, and they just go, I don't get it. Man kan sitta i en grupp och så tala om en idé och tala om den om och om igen, och ändå så sitter folk så här, förstår inte vad du menar. And I'll say, well, what is it that you don't understand? And they'll tell me. Och då vill jag fråga, vad är det du inte förstår? Då kommer de att säga det. And the Holy Spirit says, let's watch this movie with them, and they will get it right away. Och då säger helige Ande, vi tittar på den här filmen här med dem, och då plötsligt kommer förståelsen med en gång. So we sit down, we watch the movie together, and they go, I see, I see. Så vi sitter ner till filmen och plötsligt så kommer förståelsen där. Fear of God could be called the fear of love. And a lot of times you'll hear in psychological terms, when people do relationship workshops, they'll talk about the fear of intimacy. And really the fear of intimacy is not a fear of sexual intimacy. It's the fear of dropping the mask. The fear of intimacy is not a fear of sexual intimacy, but it's a fear of dropping the mask of personality. Rädslan för intimitet är inte en rädsla för sexuell intimitet, utan det är en rädsla för att förlora sin mask. Att det fjärde hindret är rädslan för Gud. Att rädslan för Gud kan också vara rädsla för kärleken. Så den kan se ut på olika sätt. So, as you get better at opening to miracles and listening to the Holy Spirit's guidance, then you still have to face this fear of love or the fear of death, which is way down deep in the mind.